Okej, låt oss börja med att förklara vad det är jag har försökt att rita upp här. Här har vi matstrupen, esofagus, löper vidare i magsäcken, ventriculus, vidare i tolvfingertarmen, duodenum. Här har vi levern, hepar, gallblåsa, vesica biliaris, som går vidare i gallgången, ductus colorocus. Här har vi bukspottkörteln eller pankreas. Och även bukspottkörteln tömmer ju enzymer ut i tolvfingertarmen, och det gör den via bukspottkörtelgången, som också kallas för ductus pancreaticus. Gallan som produceras i levern har till uppgift att finfördela maten så att vi lättare kan absorbera näringsämnen allt eftersom födan transporteras ut med mag-tarmkanalen. Varje dygn produceras ungefär en halv till en liter galla. Gallan lagras tillfälligt i gallblåsan. Det är först efter en måltid som gallblåsan töms och tömmer ut innehållet i tolvfingertarmen. Gallblåsan fungerar alltså som en behållare för gallan. Om det råder obalans i gallans beståndsdelar så kan det bildas små stenar. De här stenarna består huvudsakligen av kolesterol, bilirubin och kalcium. Att det bildas stenar i gallblåsan är i Sverige och i resten av västvärlden ganska vanligt. De flesta har inga besvär överhuvudtaget. Men de här gallstenarna kan, om de är tillräckligt stora, fastna någonstans på vägen och orsaka svåra symptom. Detta kallas för ett gallstensanfall. Det som utlöser gallstensanfallet kan vara en måltid med högt innehåll av fett, vilket stimulerar gallblåsan till att tömmas. Vid ett gallstensanfall så gör det framförallt ont under höger revbensbåge. Och smärtan kommer attackvis och strålar ofta bak mot ryggen. Man ser även illamående, kräkning, kallsvettning. Och ett gallstensanfall brukar pågå mellan 30 minuter upp till några timmar. Gallstenar som blockerar gallgången leder till att ämnet bilirubin istället ansamlas i kroppen. Detta leder till flera symptom, bland annat gulsot eller icterus som det heter, där man ser gulfärgade ögonvitor. Man ser även ljus avföring och mörk urin. Ibland orsakar gallstenar inflammation i gallblåsa, gallgång eller även i bukspottkörteln. Personen blir då mycket sjuk med gulsot och feber och kräver akut sjukvård. Det här behöver ofta avhjälpas med operation. Faktorer som ökar risken för att drabbas av gallsten är snabb viktnedgång, övervikt, höga blodfetter, då talar man om kolesterol och triglycerider, graviditet, och kvinnor har generellt sett också en ökad risk jämfört med män, ärftlighet, och risken ökar med stigande ålder. Ibland upptäcks gallstenar av en slump i samband med en undersökning. Så länge personen inte har några symptom så gör man ingenting åt det. Om stenarna däremot orsakar besvär så brukar man i första hand råda personen till livsstilsförändringar och att behandla smärtan med NSAID, till exempel diklofenak. Vid stora besvär eller om komplikationer tillstöter, till exempel om det blir en inflammation, så kan det bli aktuellt med operation. Läkaren gör då en bedömning utifrån undersökningarna vilken typ av operation som är bäst. Ibland tas endast gallstenen bort, beroende på var den sitter. Men eftersom man klarar sig väl utan en gallblåsa så är det vanligt att man opererar bort gallblåsan också. Det kallas för en kolecystektomi.